Djupinlärning innebär att det du lär dig stannar kvar längre i minnet. Med djupinlärning kommer du inte bara ihåg namnet på olika skyltar och regler, utan du får förståelse för varför de finns och hur du ska använda dem. Detta leder till att du får mer användning av teorin i praktiken och du kommer även ihåg dina kunskaper längre. Motsatsen till djupinlärning är ytinlärning. Ytinlärning innebär att du endast memorerar kunskaper utan att få en djupare förståelse. Med ytinlärning blir det svårare att använda den teori du lärt dig i trafiken och du glömmer också dina kunskaper snabbare. När du pluggar körkortsteori är det viktigt att du alltid strävar efter djupinlärning och inte bara memorerar kunskap inför Trafikverkets teoriprov. Överinlärning är viktigt under din körträning. Överinlärning handlar om att du övar så pass mycket att det tekniska under din körning sker automatiskt. Kan du manövrera bilen utan att tänka på det kan du istället fokusera på att planera din körning och upptäcka faror. Överinlärning hjälper dig också att behålla dina färdigheter under en längre tid, även om du skulle ta ett längre uppehåll från bilkörning. Ladda ner trafik och appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.